Hej och välkomna hem till mig. Så när du kommer in här så har vi sovrummet direkt till vänster. Så här har vi täcken och huvudkuddar från Happy Fluffy Cloud. Och sen även prydnadskuddar från Swif och mohairpläden från Swif. Det bästa med det här rummet är mitt midifluff-täcke. Det är perfekt nu på sommaren också, när det börjar bli lite varmare. Det är väldigt luftigt och det andas väldigt bra, så att det blir inte svettigt när man sover. Häng med så går vi in i köket och vardagsrummet. Så här har vi en taklampa från Biodels, den kallas för Deluxe. Här har vi garderob och här har vi en mysig liten balkong. Och här har vi vardagsrummet med vår fantastiska mammuten soffa. Och det som är det bästa med den här är att det är en modulsoffa. Och vi har då divan och två 1,5 sits och armstöd. Du kan liksom bygga den lite hur du vill. Och sen har vi massa Swif-kuddar i olika färger och en härlig tillpläd från Swif. Och sen har vi en till Biodens lampa från Swif, vilket är en gross som kallas för Bar Amber. Sen kan vi inte undgå elefanten i rummet. Min kille älskar tv-apparater. Och stora ska de vara. Lite delade åsikter om det, men det blir bra filmkvällar här i alla fall. Nog en av Sveriges första tv-apparater. Så, då har ni sett lite hur jag bor. Och kul att ni ville komma förbi och kika. Tack för mig. Hejdå!